Ja, vad sa du att du gjorde? Vad du fyllde på något sätt? Ja, jag fyllde på ifrån den här lilla plastförpackningen Jaha. Till plastförpackningen. Ja. Så att man kan sätta en kork på. Ja, jättebra. Liksom men vad har det med brulépudding att göra? Ja, därför jag använder det till brulépuddingen. Ja, då vet vi. Sen har vi ytterligare gjort i ordning lite grann här. Hovmästarsås säger att det finns där. Men den ska vi inte... Är det inte lite hovmästarsås? Jo, det är lite hovmästarsås. Det åt vi till lunch. Ja, den tar vi inte med idag, nu. Sen har vi här förberett lite grann formar och en liten kastrull. Ja.